Kan du säga någonting om Sebastians personlighet? Ja, han är ganska... Jag skulle vilja jämföra honom med en nallebjörn. Han är väldigt, väldigt lugn. Väldigt, väldigt ödmjuk. Och han är väldigt behaglig att vara med. Så han är ganska... Ganska lätt så. Men samtidigt så har han ju... Han är ju fortfarande en oxe. Och det sägs ju att det heter ju var envis som en oxe. Så ibland så är han ganska envis. Men han... Ja, han är ganska ödmjuk i alla fall. På vilket sätt är han ödmjuk? Nej, men det krävs inte så mycket för att få honom att skifta tillbaka till att vara liksom, lydig och sådär. Liksom. Det finns olika sätt att styra boxar och ja, hästar också. Så vi har en kombination med att vi styr bakifrån. Vi försöker i alla fall komma dit och lära dem att styra. Ja, man styr ungefär som på en häst. Liksom. Man drar på ena sidan så går den ditåt. Men det hjälper också att ha röstkommandon som förstärker det då. Så det finns olika kommandon som betyder olika saker. Höger och vänster och start, stopp och backa. Gacha betyder gå framåt. Höger är dakshi och vänster är vama. Och sen stopp är tishti. Krishna kirtana ganana tanapano premamritam manidhi dhira dhira jana priyau priya karau nirmasaram pujitau sri chaitanna kripa bharau.